I Kungsträdgården i Stockholm så inleddes idag den tredje estniska världsfestivalen, Esto 80. Den ska pågå i en vecka och väntas samla omkring 20 000 estländare från 20 olika länder i västvärlden. Och i programmet ingår bland annat sång, folkdanser och folkmusik. Havet, jorden och den vita själen, det är symbolen i den estniska flaggan. Och vi kommer att få veta mer om det estniska kulturarvet den närmaste veckan. Idag inleddes nämligen en estnisk världsomspännande kulturfestival i Stockholm. Under en vecka ska omkring 200 olika kulturevenemang gå av stapeln. Det blir allt från teater och utställningar till en paradmarsch som avslutar festivalen. Vid invigningen i Kungsträdgården idag talade bland andra statsrådet Karin Söder. För 35 år sedan flydde tusentals människor från Estland till Sverige undan krig och förföljelse. Därmed så blev esterna den första stora invandrargruppen i Sverige. Därefter har många andra kommit till Sverige, både som flyktingar och som vanliga invandrare. Jag tror inte att jag behöver missförstå som jag säger att vi är glada över att esterna finns i Sverige, men att vi djupt beklagar att ni någonsin var tvungna att komma hit. Är det inte ett sätt att kanske 40 år för sent på något sätt hämnas på Sovjetunionen? Ja, hämnas, det försöker vi göra varje dag, men alltså det är inte så lätt att göra. Man ska väl... Vi har inte någonting emot om det här av andra uppfattas som en demonstration för frihet åt Estland. Men för oss så är det här en kulturmanifestation. Alltså vi vill vara en särpräglad grupp i det här landet. Vi vill alltså ha kvar vårt språk. Och då tror jag att man måste ha sådana här arrangemang och måste ha samarbete med samma grupper i andra länder också. De lever med två kulturer och de är anpassade till båda. Det gäller estlandssvenskarna som är den första invandrargruppen i Sverige som har anpassat sig helt och hållet, men som för den skull aldrig gör avkall på sitt ursprung. Den här veckan har estländare världen över samlats till festival i Stockholm. Men det är bara de äldre som fortfarande kämpar för ett fritt Estland. Hösten 1944. En båt med flyktingar från Estland lägger till i svensk hamn. Sammanlagt flydde mer än 70 000 människor från Estland under krigsåren. Hälften kom till Sverige. Det har gått 36 år sedan Anne och Olavi Lepp kom med flyktingbåtarna till Sverige. Men åren har inte suddat ut deras estländska ursprung. Mer än någon annan invandrargrupp så slår de vakt om sitt förflutna. Deras barn fostras i estniska skolan och hemlandets sånger och musik, det måste de lära sig och föra vidare. Men de betonar att de känner sig som svenskar och den estländska frihetskampen, den bryr de sig inte om. Är du politiskt engagerad? Det är jag inte. Det är bara det som fattas. Man hinner inte allt. Men ni har en exilregering här. Det har vi, ja. Just det. Vad tycker du om den då? Nej, jag yttrar mig inte om det där. Min politiska åsikt är ju det att någon regering behöver vi inte här. Estlandssvenskan har byggt upp mer än 200 egna organisationer och kan i stort sett klara sig själva utan att behöva anlita det svenska samhället. Här på Wallingatan i Stockholm till exempel så har de ett eget hus med egen skola, förskolor, kyrka, teater, bibliotek, tryckeri som ger ut egna tidningar. Barnen träffas och tränas i särskilda gymnastikföreningar eller möts på sommarlov i de egna barnkolonierna. Det finns också en estnisk skatorganisation och till och med en båtklubb med bara estniska medlemmar. Ja, det är en invandrargrupp som lever i två kulturer men som ändå har funnit sig väl till rätta i det svenska samhället. Ja, jag skulle gärna vilja åka till Estland men jag skulle inte vilja bo där. Nej, i det nuvarande Estland så vill man inte bo och många av de estländare i förskingringen som samlats i Stockholm den här veckan, de kämpar för ett fritt Estland. Den tredje estländska världsfestivalen har särskild anledning att politiskt manifestera eftersom OS-seglingarna den här gången går i Tallinn.
på ockuperad mark enligt estländarna i exil. Mitt i Aktuellt så ska vi se på esternas situation 40 år efter Sovjets annektering. Idag öppnades i Stockholm den 3:e internationella estniska världskongressen. Den kan ses som en motsvarighet till vår riksdag för esterna utanför Sovjet. Men ett av de få politiska handlingarna vid den här kulturfestivalen som kongressen ingår i. I en appell idag så tackar kongressen de stater som ännu inte erkänt Sovjetrepubliken Estland, som i sommar firar 40-årsjubileum. Det fria Estlands blåvit-svarta flagga vajar utanför Kulturhuset i Stockholm. Här invigdes i morse den 3:e estniska världskongressen. 300 delegater finns här. De representerar ester från ett 20-tal länder. De är ett sorts exilparlament, men de har inget land och de har nästan ingen makt. Den viktigaste frågan här är hur man ska förhindra att ungdomen assimileras, alltså att den sugs upp och allt för väl anpassar sig till de nya hemländerna. Delegaterna här vet att om esterna ska kunna leva vidare som en grupp utanför Estland så måste ungdomen föra språket och kulturen vidare. Estland är den nordligaste av de baltiska republikerna. Huvudstaden Tallinn är Stockholms närmaste huvudstad. Trots det är kontakterna inte särskilt livliga längre. Mellan de båda världskrigen var Estland och de övriga baltiska staterna fria republiker. Utbytet med Sverige var då livligt. Här är det kung Gustav V som med pansarskeppet Sverige avlägger ett statsbesök i Estland 1929. Dåtidens Estland var en liten men relativt välmående republik med 1,2 miljoner invånare. När Tyskland och Sovjet i Molotov-Ribbentrop-pakten delade upp Europa hamnade Estland i den sovjetiska intressesfären. Genom en serie sovjetiska manövrer kunde så en estnisk delegation 1940 komma till Moskva för att begära Estlands inträde i Sovjetunionen. Delegationen mottogs med blommor i den sovjetiska huvudstaden och det är slutet för frihetstiden i Estland. I september-oktober 1944 kom mellan 30 och 35 000 ester som flyktingar till Sverige. Landet hade då varit ockuperat av Tyskland, men nu var den sovjetiska armén på väg tillbaka. Det är de här människorna och deras barn och barnbarn som fortfarande kämpar för ett Estland som inte är dominerat av Sovjet. De var tacksamma när de kom till Sverige, men många har alltid varit besvikna och inte kunnat glömma att Sverige gjorde så lite när Sovjet tog över deras land. Herman Skytte, professor i historia, han tror att den svenska regeringen inte vågade ta någon strid med Sovjet om annekteringen av Estland. Han tror också att händelsen drunknade i allt annat som hände sommaren 1940. Åren 1939 och 1940 var ju fyllda av så enorma händelser att det här måste te sig ganska smått. Man visste ju att non-aggressionspakten hade inneburit en uppdelning mellan Tyskland och Sovjet i intresseområden, och tydligen hade dessa länder fallit på den sovjetiska sidan. Tyskland hade dragit tillbaka den tyska befolkningen från dessa länder, och det hela liksom skedde med en slags ödesbestämdhet, akt för akt. Sverige ligger ju väldigt nära supermakten Sovjet. Hur mycket tror du att det spelade in? Ja, det är klart att det spelade in. Att ligger man så nära till så har man inte råd med gester för deras egen skull. Och det Sovjet 1940 var ju inte en makt som man i onödan utmanade. Redan Sveriges Finlandspolitik 1939-40 hade ju varit så starkt utmanande mot Sovjet, men om den kunde man ju säga att den alltså tjänade ett praktiskt ändamål, att man kunde åstadkomma någonting med den. Sverige accepterade alltså Sovjets annekterande av Estland, något som de flesta västländer inte gjort. De anser att Sovjet ockuperar Estland.
Fortfarande har det fria Estland, republiken Estland, egen diplomatisk representation i flera västländer, bland annat i London. Estniska legationen ligger där den alltid har legat, på Queens Gate. När Estland blev fritt och statsmaskineriet hade kommit igång i början på 20-talet skaffade man där huset i London. Och fortfarande är det alltså en legation, delvis accepterad av den brittiska regeringen. Och fortfarande kan fru Anataro, administratör är hennes titel, utfärda gamla estniska pass. Oh yes, delegation is still working and we do issue passports. And they are accepted by several countries, aren't they? They certainly are, yes. Most Western European countries recognize them. And of course American continent and Australia. Are there Estonians here in London that still keep their Estonian passports? Oh yes, certainly. So you reissue passports for people here in London then? Here in London and all over Europe, European countries. Of course we have a consulate general in America who looks after passports over there. Någon exilregering med erkänd status finns inte. Och numera är naturligtvis det diplomatiska förhållandet lite bräckligt. Men vad som charmar och griper en är ändå den stämning av framhärdande som slår emot en. Här står ministerns arbetsrum precis som det var i september 1939 när ridån gick ner för det nationella Estland. Det ser ut som om ministern bara skulle ha gått ut till lunch den 28 september 1939 och ännu inte hunnit återkomma. Varje år firar man sin nationaldag med stort party. Problemet är bara att det inte längre finns någon som kan utnämna nya befattningshavare. Ministern är död, en chargé d'affaires fick ta över. Chargé d'affaires är död och fru Anataro fick ta över som administratör. Vad kan det bli sedan? Anno Juriado är 39 år och hon är lärare i ett svenskt gymnasium. Hon är en av de många ester i Sverige som behållit sin kultur trots att hon bara var 3 år när hon kom till Sverige. Hennes man Jack är civilingenjör. Han var bara 2 år när han i en flyktingbåt kom till Gotland. Anne är 9. Hon går i en helt estnisk skola. Där ska också lilla syster Aime börja i höst. Genom skolor, daghem, scoutläger och mycket annat uppfostras de här barnen till ester. De är klädda i nationaldräkter från ett land som de aldrig sett. Jack och Anno har beslutat sig för att uppfostra sina flickor till ester och undvika att de blir svenskar. Och det är ett mycket medvetet val. Den enda gången familjen känt sig som svenskar var när de i några år bodde i Finland. Ja, Anno, du har bott här nästan hela ditt liv. Känner du dig som est eller som svensk? Absolut som est. Inte svensk på något sätt? Jo, i Finland var jag väldigt mycket svensk. Då fick jag försvara Sverige. Men inte här? Nej. Du arbetar på en svensk skola och har bott här nästan hela ditt liv? Ja, jag är stolt över mitt ursprung. Tror du fortfarande på ett fritt Estland? Man kan ju hoppas. Om nu förhållandena i Estland dramatiskt skulle förändras över en natt så betyder ju inte det att vi direkt kastar oss dit. Utan det är möjligt att vi bor kvar i Sverige och försöker att hjälpa dem på traven. På annat sätt. Ja, skulle du vilja flytta tillbaka till Estland någon gång? Ja, jag har aldrig vetat hur det är där. Jag vet inte. Hur tror du att det är där? Alla pratar estniska. Är det en stor skillnad, det tror du? Ja. Här hör man ju bara några prata estniska. Anno, vill du att dina flickor, skulle du helst se att de gifter sig med svenskar eller med ester? Det underlättar väl om de gifter sig med ester. Man har bakgrunden samma. Det har en rätt stor betydelse. Estniska. Och innerst inne vill ni då att de ska välja den estniska bakgrunden när de har 2 att välja på, så att säga? Vi hoppas ju att de ska göra det. Eller ja. Ja, det vore fel att säga att vi inte tyckte så. Tror jag. En estnisk folkdansgrupp, män från Toronto i Kanada. De dansar estniska folkdanser trots att Stockholm är det närmaste Estland många varit.
Men så länge de och deras barn repeterar en gång i veckan för att föra sin dans och kultur vidare så kommer exilesterna att påminna om den sovjetiska annekteringen av Estland. Och deras tro på att en dag kunna återvända kommer inte att dö. Från ett 10-tal olika länder i väst ska diskutera kulturfrågor, men också hur kampen för ett fritt Estland ska föras vidare. Den blåvit-svarta flaggan, symbolen för ett fritt Estland, vajar i Stockholm. Under en veckas tid odlas det estniska kulturarvet med över 200 kulturevenemang runt om i stan. Det blir folkdanser, teater, utställningar och en frihetsmarsch som avslutar den estniska kulturfestivalen Esto 80. Och esterna är en folkgrupp som starkt har värnat om sitt språk, sin kultur och sina traditioner, fast de i många år har levt i exil utanför sitt hemland. I Sverige finns det omkring 25 000 estländare. De kom till Sverige för 35 år sedan ungefär som den första stora flyktinggruppen till vårt land. De flydde från krig och förföljelse i det av Sovjetunionen ockuperade Estland. Från Sverige fortsatte många vidare och idag finns det estniska kolonier i nästan alla länder. Och drömmen om att en dag få återvända till ett fritt Estland lever vidare, till och med hos den generation som föddes utanför det gamla hemlandets gränser. Hur ska kampen för ett fritt Estland föras vidare och på vilket sätt ska man slå vakt om sina gamla kulturtraditioner? Kan det estniska språket överleva? Ja, det är frågor som delegaterna på den estniska världskongressen som öppnades i Stockholm idag ska diskutera. Men varför anordnar man överhuvudtaget en sån här kongress? Det beror på att samtidigt som vi alltså har kulturfestival här och har väldigt många människor samlade så finns det anledning att träffas och diskutera mera politiska frågor. Och det är alltså anordnas i samband med att folk ändå är här på kulturfestival. Vad hoppas ni uppnå med den här kongressen idag? Ja, vi diskuterar hur man alltså ska kunna bibehålla estnisk kultur och estniska traditioner, hur man ska kunna föra estnisk frihetskamp vidare i exilen och hur man även ska kunna hjälpa de politiska fångar som finns i Estland och de människor som i frihetsrörelser kämpar där för ett fritt Estland. Sovjet ut ur Estland, det var huvudtemat för en stor demonstration idag i Stockholm. Över 6 000 ester marscherade genom stan som ett led i den stora estniska världsfestivalen. Estland, Sovjet ut ur Estland, Sovjet ut ur Estland. Med slagord som frihet åt Estland och Sovjet ut ur Estland så tågade idag mer än 6 000 ester från hela världen genom Stockholms innerstad. Frihetsmarschen blev en stor politisk manifestation riktad mot en annan marsch, den som ägde rum den 17 juni 1940 då Röda armén tågade in i Estland. Och de två herrar som fattade beslutet om att förinta de självständiga baltstaterna dök också överraskande upp i demonstrationståget, gestaltade av skådespelare i en estnisk gatuteater. Svenskar som kantade marschvägen bevittnade med förundrande färggranna tåget och de flesta hyste nog den största sympati med esternas frihetslängtan. Känner du något engagemang? Ja, jag hyser stor respekt för det här. Det är ett sätt att uttrycka starka känslor med det land som de kommer ifrån. Och för esterna själva var det här en stor och viktig dag att minnas. Det är oerhört stor glädje att hålla i flaggan. När jag kom till Stockholm i tisdags så hade jag tårar i ögonen. För det var en sådan upplevelse att se så många estniska flaggor som ingen stör och ingen förstör dem. Hela Kungsträdgården fylldes av ester som kommit hit för att fira sin 3:e världsfestival. Och ingen i Stockholm kunde den här dagen ta miste på det politiska budskapet som också fanns med i den appell som lästes upp på flera olika språk. Vi tackar alla stater som vägrar att erkänna Sovjetmaktens ockupation av Estland. Vi vädjar till alla världens folk och stater att stödja också det estniska folkets kamp för frihet. Att stödja oss i våra protester när mänskliga rättigheter kränks också i Estland. Demonstrationer som hålls av estländare i exil uppmärksammas aldrig här i Sovjetunionen av naturliga skäl. I det sovjetiska Estland betonas istället i dessa dagar
hur republiken levt under 40 år i harmoni med grannarna i Sovjetunionen och de ekonomiska och sociala framsteg som har gjorts under de 40 år som Estland varit en av Sovjetunionens republiker. Men här finns också rörelser som protesterar mot det nuvarande sovjetiska systemet. Det finns en aktiv dissidentrörelse och en mycket stark kulturell gemenskap bland esterna idag. Men också bland dessa rörelser finns en misstänksamhet mot de estniska rörelserna i exil. Esterna i exil har tappat kontakten med dagens kultur och dagens verklighet här, säger många som jag talat med i Tallinn dessa dagar. Håkan Nilsson för Rapport i Tallinn. 20 000 ester från hela västvärlden demonstrerade idag i Stockholm. Demonstrationen är det mest politiska inslaget i den estniska kulturfestival som nu pågår. I tåget gick också 2 människor från Estland. De var maskerade för att inte bli igenkända när de återvänder hem. I en appell som demonstranterna antog tackade man alla stater som ännu inte har erkänt den sovjetiska annekteringen av Estland. Och man vädjade också om stöd i sin frihetskamp. OS fördömdes och då särskilt seglingarna i Estlands huvudstad Tallinn. Sist i tåget kom en skådespelartrupp som beskrev Estlands historia. Här är det Hitler och Stalin som i en pakt 1939 gjorde slut på det fria Estland. Om en vecka börjar de olympiska spelen, inte bara i Moskva utan också i Tallinn i Estland. Det är där som seglarna ska göra upp om medaljerna. Men oppositionen i Estland lär inte få någon chans att vittna, lika lite som den i Moskva. Motståndet visar man på annat sätt, inte minst genom att slå vakt om den egna kulturen och demonstrera samhörigheten med länderna i norr och i väster. Att sjunga Ack Värmeland du sköna kan faktiskt vara en politisk demonstration. Håkan Nilsson rapporterar från Tallinn. De är 250 000 som samlats för detta ögonblick. En gång vart 50 år sedan i mitten av 1800-talet har man samlats så här till en stor högtid för estnisk kultur. Sångfestivalen i Tallinn. Man tänder en eld som under 2 dagar ska vittna om att esternas kultur lever. ...30 000 sångare, 250 000 åhörare. Det är 1/4 av alla ester i Sovjetunionen som samlats så här. Det visar hur viktigt det är för dem att så här demonstrera en nationell stolthet. Nii põimitaks pasmast läbi niidest ja suast. Nii põimitaks pasmast läbi niidest ja suast. Kangast loome, paneme süstikud käima. Kangast loome, paneme süstikud käima. Estniska folkdansare dansar väva vadmal som vore de på Skansen i Stockholm. Men här är det i Tallinns kulturpark. Estland är vänt åt väster i fråga om kultur och levnadssätt. Här kan Sovjets befolkning titta genom ett nyckelhål västerut. Många är de finska turister som ofta besöker Tallinn och dessa besök är viktiga för folket här. Man förstår språket, danserna är de samma, samhörigheten finns där starkare mot broder Finland än mot moder Ryssland. Jo, visst är det Ack Värmland du sköna, sjungen av ett par tusen kvinnor på sångarfältet i Tallinn. Också ett sätt att visa hur man känner samhörigheten västerut med grannarna utanför Sovjetunionen. Här betyder nationella känslor och kulturella demonstrationer så mycket mer än i andra länder. Det är på detta sätt man kan uttrycka en samhörighet, kanske också en viss opposition. Om man hyllar sina nationella symboler, är kompositören Gustav Ernesaks, Estlands idag absolut främste förkämpe för den estniska körsången. Och denna dag, den estniska körsångens stora dag, den inträffar bara vart 50 år. Men den är en av grundstenarna om den estniska kulturen ska kunna leva vidare. Den stora estniska världsfestivalen som pågår i Stockholm har ikväll storsamling på Isstadion. Där finns också Sigvard Hammar. Vi ska över till honom.
Ja, här på ett fullsatt Johanneshovs isstadion så har ikväll 10 000 personer samlats för att uppleva det estniska folkkulturprogram som sker inom ramen för den tredje estniska världsfestivalen som ju sammanfaller med 40-årsdagen av Sovjets ockupation av Estland. Under självständighetstiden då var Estland mycket framgångsrikt inom gymnastikens, körsångens och folkdansens områden, och nu vill man visa att estnisk folkkultur också lever och utvecklas under landsflykt. Och det visar alltså här ikväll fria ester från hela världen. En av deltagarna, det är 14-åriga Helena Parik. Hennes föräldrar var bara 8 år då de kom till Sverige. Ja, nu är det alltså din generation som det hänger på att föra det estniska kulturarvet vidare. Kommer det att bli svårt? Nej, grunden är ju lagd, men det är klart att vi får ju verkligen kämpa för det. Vi håller på och dansar och sång och gymnastik och sånt. Och från i skolor förstås? Ja. Kommer att de finnas kvar, tror du, om en 10-20 år? Jo, jag hoppas verkligen att vi får behålla dem. Hur ska du själv göra då? Ja, jag ska ju försöka sjunga och dansa och ha gymnastik och så. Jag håller på med det. Men ska du ta det estniska hemma? Ja, det gör vi. Jag ska försöka behålla, när jag får barn, då ska jag försöka ha dem också som estniska barn. Betyder det att man måste vara est för att få gifta sig med dig? Nej, det är verkligen inte. Jag tar den som jag vill ha. Ja, nu är det väl bara då att efter de här rapporterna Helena och feministerna här återgår till rapportboken. Långa tysta strejk som skulle ha ägt rum i Estland idag som en protest mot Sovjets inflytande och försämrade förhållanden. Den strejken märktes knappt enligt rapporter från Tallinn idag. Men det betyder inte att det inte finns en opposition. Den halvtimme som skulle lamslå Estlands huvudstad Tallinn i protest mot Sovjetmyndigheterna passerade i stort sett obemärkt. Allmänna kommunikationer och affärer fungerade normalt. Om det förekom protester på arbetsplatser så var de så lokala och begränsade att det inte syntes utåt. Myndigheterna i Tallinn hade inte heller satt in något stort synligt säkerhetspådrag. Tecken på att myndigheterna trots allt var nervösa för vad som skulle kunna hända, det är att flera Moskva-korrespondenter på olika sätt hindrats från att bevaka händelserna på plats i Tallinn. Nervositeten, osäkerheten, tycks komma sig av att ingen, varken allmänheten eller myndigheterna, har helt klart för sig vem eller vilka som egentligen ligger bakom strejkmaningen. Och det i sin tur kan vara ett skäl till att även ester som sympatiserar med tankarna bakom aktionen valt att inte delta i den. Klockan är 10 på förmiddagen. På Sergels torg i Stockholm håller några baltiska organisationer möte. Samtidigt som den halvtimmeslånga proteststrejken ska börja i Estland. En protest mot det politiska systemet i Sovjetunionen. Totalt är det ett 100-tal människor, många ester, som slutit upp på Sergels torg. Det var strax före de olympiska sommarspelen med seglingarna i Tallinn som omvärlden blev medveten om att det finns en opposition i Estland. Oppositionen vänder sig dels mot det som man betraktar som förryskningen av Estland och dels mot den politiska situationen i Sovjetunionen. En gång såg esterna finnarna över axeln som sina fattiga grannar. Nu kan de med finsk TVs hjälp konstatera att finnarnas levnadsstandard höjts betydligt medan deras egen försämrats. Och detta trots att Estland är en av de mest produktiva Sovjetrepublikerna. Det är framförallt de unga studenterna som står bakom oppositionen i Estland. Andelen ester i Estland har minskat efter kriget. Oppositionen hävdar att det är en medveten politik att låta andra nationaliteter flytta in. Ett annat exempel på förryskning menar man är skolundervisningen i ryska som är obligatorisk. Böcker och tidskrifter på estniska blir allt sällsyntare. Det är det som oppositionen vänder sig emot. Men det finns nu uppgifter om att myndigheterna den senaste tiden börjat gå lugnare fram. Och även om dagens protest i Estland inte fick någon större uppslutning så finns det en opposition i Estland. Hur stark den är omöjligt att säga.
idag sympatimöten på olika håll i landet med anledning av den halvtimmes generalstrejk som hade utlysts i Estland av en organisation som kallar sig Sovjetunionens demokratiska folkfront. Men uppmaningen till strejk fick synbarligen inte något större gensvar i Estland. De som väntat sig en generalstrejk eller något liknande fick alltså helt fel. Det mesta verkar idag ha varit lika lugnt som på de här arkivbilderna från Estlands huvudstad Tallinn. Men vissa uppgifter gör gällande att det var mindre trafik och mindre folk på gatorna i Tallinn mellan 10 och halv 11 idag. Man ska komma ihåg att Estland inte är Polen och att säkerhetstjänsten där varit mycket aktiv. Dessutom vet man fortfarande väldigt lite vad som hänt i skolor och universitet. Anski Par är ordförande i hjälpcentralen för politiska fångar i Estland. Han fungerar också som något av en informationscentral i Stockholm. Han ringer regelbundet till kontakter i Estland. Här talar han i förmiddags med en oppositionell i Tallinn om dagens aktion. Vad säger de i Estland? Ja, de i så fall säger att det är för tidigt att dra slutsatserna av den här halvtimmes tystnaden, om det har lyckats eller inte, och under kvällens lopp och imorgon kanske man vet mer. Har de märkt någonting? De har i alla fall märkt någonting, ja. De har märkt att det har funnits i alla fall mindre folk på gator och mindre folk än vanlig i rörelse. Men det har i alla fall inte varit någon stor uppslutning. Någon stor uppslutning har det inte varit, nej. Verkar de besvikna, dina kontakter i Estland? Ja, mina kontakter verkar faktiskt vara besvikna. Sen i somras har de här flygbladen spritts i Sovjet. De uppmanade människor att genomföra en tyst halvtimme den första arbetsdagen varje månad. De började dyka upp i Estland men också spritts i större städer i Lettland och Litauen. Gruppen som undertecknat flygbladet kallar sig Sovjetunionens demokratiska folkfront. Flygbladen uppges också ha delats ut på vissa håll i övriga Sovjetunionen, bland annat i Moskva, Leningrad och Kiev. Undertecknarna understryker att protesten inte är nationell utan gäller sånt som alla i Sovjet kan kräva. Kraven från flygbladet läses idag upp på protestmöten på flera håll i Sverige. Vi kräver att den sovjetiska regeringen omedelbart 1. Kallar hem den sovjetiska armén från Afghanistan. 2. Stoppar inblandningen i Polens inre angelägenheter. Man kräver också att politiska fångar ska friges, att värnpliktstiden ska skäras ner och att mänskliga rättigheter ska respekteras. Länderna i Baltikum är den del av Sovjet där kritiken mot regimen verkar ha nått längst bland befolkningen. Det beror delvis på impulser utifrån. I Estland kan man se finsk tv, i Litauen polsk. Där har man också ganska täta kontakter med Polen. Intresset för den egna kulturen, det egna språket är stort i Estland. Här är en officiell sångtrupp. De senaste åren har också en rad nationella manifestationer och demonstrationer ägt rum illegalt. Esterna kämpar mot förryskningen i Estland. En del hävdar att de redan är i minoritet i sitt eget land. Den här nationella oppositionen tillsammans med grupper som stod bakom dagens aktion kan trots allt tyda på att den polska smittan nått Sovjetunionen.